Hela glada ekonomistudenter, vi håller på med kapitel 10 som handlar om kalkylering. Jag tänkte jag skulle här hjälpa er med uppgift 10-18 som är ett resultatdiagram. Handlar om resultatdiagram för ung företagare. Och det är ett antal studenter då som syr ihop någon praktisk tyghållare för förvaring och toalettrullar. Och till detta så behöver de material och de köper in material för 15 kronor per sån här är det tyghållare. Och sen säljer de tyghållaren för 40 kronor styck. Och så har de också en hyra för att de hyr en säljplats där de säljer de här. Och då räknar de med att den ska bli 5000 kronor. Och den här hyran är då en fast kostnad. Det spelar ju ingen roll hur många de säljer utan det kommer att kosta 5000 att stå där. Oavsett. Och det de vill att man ska göra här, den här uppgiften, är att man ska rita upp i ett resultatdiagram ekonomin då. Och då är det då intäkterna och kostnaderna. Och som ni ser här till vänster så har jag redan ritat de här i förväg. Men för att ni ska kunna rita dem så måste ni först räkna ut punkter på linjen. Och det tänkte jag skulle visa er här hur det är gjort. Och då tänker ni er att ni väljer några punkter eftersom de vill ha nämnt då att de tänker sälja eller de tror sig kunna tillverka och sälja mellan 250 och 350 stycken. Så väljer jag de två punkterna, antal, och så väljer jag också vad händer om de inte säljer en enda. Och med de här tre då så kommer jag kunna rita ut linjerna. Så vi börjar med då, om de inte säljer eller tillverkar en enda, vad händer då? Jo, de har ju ingen intäkt i så fall, den blir ju 0 kronor. Och som jag sa tidigare så kommer ju den här hyran för där de ska stå och sälja, den kommer att vara 5000 oavsett om de säljer några eller inte. Och så vidare nu då, om de har bestämt att de ska stå där. Så tänk er att ni betalar för platsen och säger, oj nej men vi ska inte ha något företag alls. Ja, då kommer du få betala för platsen i alla fall. De har ju ingen rörlig kostnad och den totala kostnaden blir då 5000 kronor. Och resultatet kommer ju då att bli en förlust på 5000 kronor. En förlust på 5000 kronor. Jag vet inte om det syns att jag skriver att det är för förlust. Jag ska kanske försöka få om det så det blir lite tydligare. Så det kommer alltså att bli en förlust på 5000 kronor. Så. Om de då istället tillverkar och säljer 250 stycken så kommer ju intäkten, det de tjänar på det, kommer ju bli 40 gånger 250 stycken. Vilket är 10 000 kronor. Så 10 000 blir ju då deras intäkt. De fasta kostnaderna är fortfarande 5 000. Och materialet som kostar 15 kronor per styck kommer att bli 3750 kronor. 3750 kronor. Och totalt så blir de totala kostnaderna 8750 kronor. Och de kommer att få ett resultat om man då tar 10 000 som var deras intäkt minus de totala kostnaderna. Så får de ett resultat på 1250 kronor. Och det är ju då ett resultat som är en vinst i detta fallet. Så vi sätter ett grönt V där. Det är en vinst. Om de istället tillverkar och säljer 350 stycken så kommer de att få en intäkt på 14 000 kronor. Om de säljer dessa här för 40 kronor styck, 40 gånger 350. Deras fasta kostnader är fortfarande 5 000. Deras rörliga kostnad kommer att vara 15 gånger 350, vilket är 5250 kronor. Och de totala kostnaderna kommer att bli 10250 kronor. Men då räknar ut vad resultatet blir, det vill säga man tar intäkten 14 000 minus kostnaderna här på 10250. Så kommer de att få ett resultat på 3750 kronor. Och detta är ju också då en vinst.
3750 kronor. Och nu ser ni, då vi nu ska rita upp det här. Om vi till exempel ska börja med att rita upp intäkterna. Så vet ni ju om, har vi 0 stycken så blir intäkterna 0. Så då är det ju bara att titta här i ett diagram. Jag har 0, 0, det blir ju här nere. Vid 250 000 så kommer intäkterna bli 10. Vid 250 stycken kommer intäkterna bli 10 000. Så då tittar vi 250 där. Och intäkterna kommer att bli 10 000. Så då har vi den punkten där. Och nästa är ju då vid 350 stycken så kommer intäkten att bli 14 000. Och då hittar ni den punkten där. Och när ni nu då har de här 3 punkterna. Punkten 1 här och 2 här och 3 här. Så kan ni dra en linje längs med dem. Och då får ni linjen för intäkter. Och likadant kan ni då göra för de totala kostnaderna. När vi har bara 0 produkter. Vi säljer ingenting. Så kommer vi ändå ha en fast kostnad på 5000. Så 0 har vi ändå en fasta kostnad på 5000 har vi första punkten. Och vid 250 stycken. Då har vi fast kostnad på 8750. Och då får ni göra ungefär strax under 9000 ska ni ha den här andra punkten då ju. Och sen vid 350 stycken så kommer ni att ha totala kostnader på 10250. Och då ska ni ju precis över 10000 strecket här. Här har ni tredje punkten. Och så kan ni ju dra linjen för de totala kostnaderna. Och på det sättet så får ni ut både intäkter och totala kostnader. Så då kan vi gå vidare. Då står det sen att de vill att vi ska läsa av vilket resultat de får vid olika volymer. Och det första är ju just 250 stycken. Och vi har ju faktiskt räknat ut resultatet för 250 stycken. Så det vet vi redan att det kommer bli 1250 kronor. Det är ju det vi har räknat ut att det kommer att bli. Vi kan ju också läsa av det. För vinsten för 250 stycken produkter. Det är skillnaden här. Mellan den intäktslinjen här. Och kostnadslinjen här emellan. Här har du ju vinsten. Och då kan man ju säga att det motsvarar ju lite mer än en ruta. Så det stämmer nog att det är 1250 kronor. De vill också att vi ska läsa av för 350 stycken. Jag tar dem vi har räknat ut först. Och de för 350 har vi ju räknat ut. Det vet vi att det ska vara 3750 kronor. Och vi bör ju kunna läsa av detta också i diagrammet. Så om vi går in här och tittar 350. Då ska det ju vara det som är här emellan. I 350. Och om det då ska vara 3750 kronor så ska det ju vara lite mer än 3,5 ruta. Så om vi bara räknar här. Ja, här har vi 1, 2 och 3. Och då blir det lite mer än 3,5 ruta. Så det kan säkert stämma. Så då har vi vinsten för den där. Nu kommer vi till det som vi inte har räknat ut. Och det är för antalet 300 stycken. Så då får vi göra likadant på den. Och vi kika hur mycket det blir här i diagrammet. Och 300 då har vi här ungefär. Eller det är här. Och jag kan ju säga att här är ju en ruta och två rutor. Och lite mer än två rutor. Så när man läser av det så bör man ju komma till 2,5 ruta ungefär. Och då är det 2500 kronor. Så 2500 kronor är vinsten på den. Går vi sedan vidare till nästa så vill de ju att man ska läsa av för 400 stycken. Och 400 stycken, då har vi ju lite längre ut på kurvan. Så här är vi då, det är 4 stycken. Inte 4 stycken utan jag menar 400 stycken såklart. 400 stycken. Så då räknar vi rutor. Så vi har
En, två, tre, fyra och fem. Och nästan, eller kanske lite mer. Vad ska jag säga? En, två, tre, fyra. Ah, nej, men det är nog rätt så jämnt med fem. För du har en liten bit här och en liten bit här. Så 5 000 kan vi få till att det är vad vinsten kommer att bli om de säljer 400 stycken. Det är det vi kan läsa oss till i diagrammet. Sedan vill de även att vi ska ta reda på vad nollpunktsvolymen är. Och nollpunktsvolymen, det vet ni ju vid det här laget, att det är ju där man inte har någon vinst alls och inte heller någon förlust, utan man har en försäljning som ger ett resultat på 0 kronor. Och i den punkten där nollpunktsvolymen är, där skär ju linjerna varandra. Alltså intäkterna och kostnaderna är lika mycket. Så nollpunktsvolymen har vi ju här. Det är den här punkten där de skär varandra. Och ska vi ha reda på volymen så får vi ju dra ner här och se vilken volym det är. Så det handlar alltså om 200 stycken. 200 stycken. Där har vi nollpunktsvolymen. Skulle vi vilja ha nollpunktsomsättningen, det vill säga försäljningen, när man inte gör någon vinst och inte gör någon förlust, så skulle det ju då bli 8000 kronor när vi drar ett streck här. Jag ska skriva detta är alltså nollpunkten. Den laggar lite den här nollpunkten. Där, så. Mm. Det sista de ber oss göra det är att beräkna säkerhetsmarginalen i procent. Och ni har ju en formel för det. Formelsamlingen längst bak i boken som finns i en övningsbok för kapitel 10. Det är bara att titta på den. Där står det att man ska ta aktuell volym minus nollpunktsvolymen och så delat med aktuell volym. Och då kommer man att få reda på säkerhetsmarginalen i procent. Om vi då har en volym, alltså antalet som vi tänker oss att vi säljer är 250 stycken. Så kommer aktuella volymen att vara 250. Säkerhetsmarginalen har vi ju räknat ut att den var 200. Det gjorde vi ju precis, eller vi tittade i diagrammet och såg att det var 200 stycken. Och så delat med den aktuella volymen som var 250. Då kommer vi få reda på att säkerhetsmarginalen, om vi producerar och säljer 250 stycken, är 20%. Där har vi det, 20%. Och säkerhetsmarginalen för 250 stycken, om vi vill hitta det här i vårt diagram, så kan vi titta här. Här drar vi ner för volymen 250 stycken. Då ser vi ju att när vi producerar och säljer 250 stycken, då ligger vi 50 stycken över nollpunkten. Och det är vår säkerhetsmarginal. Så här har vi säkerhetsmarginal i styck. Säkerhetsmarginal i styck. Så. Skulle man vilja veta säkerhetsmarginalen i kronor, då får man ju dra ut åt detta hållet och så har man säkerhetsmarginalen i kronor där. Så ska vi också räkna ut säkerhetsmarginalen för 350 stycken och vi gör likadant där. Det är aktuell volym som är 350 stycken minus nollpunktsvolymen och så delat med aktuell volym som var 350 stycken. Då kommer vi att få reda på att säkerhetsmarginalen blir då ungefär lika med 43%. Jag tror det stod 42,8 i facit eller något sånt där, men jag har rundat 43%.
Samma sak här kan man ju dra linjer i diagrammet för att titta efter säkerhetsmarginalen där. Så jag hoppas det här hjälpte. Jag trycker gärna tummen upp i så fall och lycka till med era studier!